Känn skillnaden med en greppstrumpa från Skillsocks. Använd rabattkoden på skärmen så får du 20% rabatt på ditt köp. Länk i beskrivningen. För detta Norrby-anfallaren i år. Absolut, det tror jag garanterat. Det tycker han har sett ut som att han kommer att göra det bra. I mitten försöker göra sig spelbar här istället i Sakia. Och skickar ut långt mot Gustav Wikheim. Eriksson med hörnan. Pjas mot Cavalli. Tijan Pen ostavio jednoga iza sebe, progoni ga Johansson. To je još jedan prodor, Rampem izuzetno teško pokušao se izmigoditi. Nu var alltså underläge mot allsvenska nykomlingen Helsingborg. Magnus Eriksson skickar in till Zakrian i mål! Senaste hemmaplan mot Blåränderna som vann här i fjol. Vittri och Chilufya målskyttar då. Båda två, som ni vet, lämnat ljuga. 24. Hien. Godell Zetterström är med hemåt, men där gör Hien rätt att kliva fram. Och han är oerhört skickligt att ta sig förbi och kommer långt också, Melke Jonsson. Ögonen på Findell och här kommer kontringsvägen. Ali sätter fart. Utmanar Isak Hien. Kan han ta sig förbi? Han har fan en hurt med sig. Inte till höger, men Hien stoppar då Ali. En bra boll ifrån mittbacken och bra skottläge. 10 minuter avverkat. Det smäller i Isak Hiens duellspel. Offside. Och så gör sig Widell Zetterström illa. När den där satsningen kommer fram. Norrmannen Gustav Wikheim i sitt 10:e inhopp. Här är Magnus Eriksson som lyfter den här mot Isak Hien. Och vinkat för offside visserligen. Tjuvstartar. Jag kan ändå bevaka bollen. Sandén igen. För Gudjonsen som snappar upp den här bollen bakom Hien. Bra försvarsarbete igen av Isak Hien. Boll mot Sabanovic. Ja, titta vilken... Sabanovic. Och här på returen igen. 3-0! Målet är ju till spel och givet för ett ögonblick, men inte ens... Vins försöker hitta fram mot Magashi som misslyckas lite med mottagningen, men är så när på att ta sig förbi Isak Hien. Han löser det där bra och drar mer applåder från... Man har kontroll på den, Kyller som inte riktigt tittar på kanten, och då hamnar man lite snett. Men jag tycker att när de försvarar alla 11, då ligger de rätt, men... Publiken jublar åt Ronaldo Damus som gör sitt första allsvenska mål. Isak Hien snor den här bollen, den är fin. Som inlägger inga fel på. Nicken ifrån Hien, inga större fel på heller. Även om målet missades med ett par decimeter. Poäng. Kunna såra avsluta det på ett bättre sätt. Men vilken räddning av Joelsson som har börjat den här matchen på ett strålande vis. Och här kommer... Popicelop to Vukcevic i odma hodigra till Prema Obregonu. Nijela Konači... På den här arenan och mot Djurgården. Kommer den bakom backlinjen där? Mm. Johansson hade koll på Alis löpning. Och Hien har koll på allt möjligt. Framförallt bollen just nu. Magnus Erikssons hörna mot Hien. Nu
inne på planen igen. Så den ytan är fin. Ali stoppad av Hien. Av Fredrik Andersson. Zakien kan sätta fart på det här. Men så krånglar han till det. Eriksson, här är Radetina som hoppar över och här kommer avslutet från Zakien. Som inte är oäven när det gäller att göra mål på pass. Liten skarv, bollen kvar i luften. Innan Hien till slut. Den som lyckas inte bara transportera den. Igen. Ja, bra gjort av igen till Johansson.